Men för mig så var alla lika i våran idrottsförening. För när jag gick i skolan på låg- och mellanstadiet så var jag jättemobbad. Jag var väldigt ensam och hade inte så många kompisar. Jag minns fortfarande idag, det är jättemånga år sedan, när min granne kom ut efter han hade ätit lunch och sagt att jag har kommit på ett namn till dig, Frida. Jag ska kalla dig för fläskläppen, sa han. Och då var jag ungefär 9 år gammal. Och det gjorde att jag blev väldigt mycket ensam på skolan. Att jag hamnade lite utanför kompisgäng och sådana saker. Och då blev de här 3 tjejerna lite av mitt allt och lika så idrottsföreningen. För där var det ingen som sa att jag hette någonting annat än mitt namn, Frida. För de olympiska ringarna så är vi alla lika, för de representerar hela världen, de olympiska ringarna. Ett VM-brons, jag har 2 EM-medaljer, ett antal världskuppsmedaljer. Jag har 8 nordiska mästerskapsguld i singel och 13 SM-guld i singel. Och sen tävlar man ju andra båtklasser också, men det är det som jag tycker är allra roligast när jag har vunnit. Och singel betyder att man tävlar själv. Nu får ni berätta, vad har ni gjort här på slingan? Vi har skrivit om de, eller satt i olika mål. Ja. Globala målen. Mm. Då är det en lapp och så är det en bild och engelsk text och så ska man gissa vad det är för någonting. Okej. Vad tyckte ni om Fridas besök? Det var roligt och spännande.